Gross. En av Sveriges mest växande och största matgrossister med cirka 3500 produkter från hela världen. Vi expanderar stort i den svenska marknaden samt vänder oss till alla verksamheter omkring mat- och livsmedelsbranschen. Vi står även för en stor vidareförsäljning till hela Sverige samt vidare exporter till Norge, Finland, Danmark och Tyskland. Vi har ett brett sortiment av egna produkter samt utsedda som ett av Sveriges superföretag andra året i rad år 2017. Ta gärna kontakt med en av våra säljare för mer information. www.unitedcross.com